öppnar sig dörrarna för nummer ett Aiskapada. Nummer ett Aiskapada med mindre än 200 meter kvar till mål. Utmanar två Apelina. Mellan nästa går fyra Wallens Road. Bra. Sex Danish Design försöker längst ut. Men det är två Apelina. Ett Aiskapada. Ett Aiskapada. Två Apelina. Sida vid sida in mot mål. Och det är alldeles knallhårt.